helt straight. Idag så blir det inte Roblox. För idag ska jag visa med Candy Tissue Packet vilka som är de mest idiotiska sakerna man kan göra i Minecraft när man har byggt en massa. Så. Den första idiotiska saken är till exempel att man gör så här. Man går in i sitt vackra hus. Och man tänker, haha. Ja, det här kommer gå jättebra. Ta fram sin kela sand och sina witnesskrivet. Huvud. Och gör det här. Det här är det mest korkade att göra. Då man har byggt en massa. Och försöker man döda han. Alltså seriöst, jag trodde faktiskt att du skulle skoja. Oops! Nu så, jag kanske åker där ta om mob briefing, men ni fattar själva poängen. Om du spawnar vidare kommer han att förstöra allting du byggt. Kan vi få den här geten dödad? Du har byggt någonting med ändkristaller. Och då råkar bygga fel. Och du ska ta bort ett block som är här. Och så råkar du slå på ändkristallen. Eftersom att ändkristallerna guppar. Och en du sak att göra i survival mode är det här. Då du snikar ut längre på kanten kan du råka göra så här. Och PlayStation. Så. Gör inte något av de där misstagen. Och sen. Ett misstag som jag gjort ganska många gånger. Om vi säger, jag tänker bygga ting här, och så bygger jag så här, och så här, och så här, och bla, hej, och bla, ha. Men så tycker jag att det blir dåligt. Och så vill jag att det ska bort. Då är ju snabbaste vägen det här. Men det kommer att skada allting runt omkring också. Det här är resultatet. Och att använda dynamit för att ta bort något som failat. Så. Vilka medhörsaker var det man kan råka göra? Förresten, det här är mitt torn. Som har 5 våningar tror jag. 26. Någonting. En sak som en del noobs, eller jag kanske inte ska kalla folk noobs, men sånt som folk som är nya på spelet gör i creative. De tar sina creepers här så ser ut som gelé och försöker tända eld på dem. Skulle antagligen funka. Bara inte vara
vara så att alla dessa creepers blir antända. Det kommer inte bara brinna under dem ifall du inte trycker exakt. Annars kan det här hända. Så antänd aldrig en creeper, för då händer det här. Ifall den kommer upp sent, men jag har helt enkelt inte tillräckligt med tid idag, så det blev den här istället för oss. Hej då!